Lundervik, har du Ronsten? Det har jag ett ögonblick. Ja, ja, tjena oss. Hur är det? Ja, lans upp att du rättar till det sen skåpningen. Nej, jag har överkäft med alla garningar som ringer där. Viking Bengtsson och idioter som tjötar och tjötar och tjötar. Då får man huvudvärk och då har jag nu. Jag är inte bra ifrån hjärnskakningen. Vad vill du köta om nu då? Du, den här avskrivningen till gubbarna. Ja, vi väntar upp och ner på den dag för att få lite folk i mat. Ställer vi den på kant. Alltså? Ja, vi gjorde ett undantag här med fackets hjälp att försöka få ut lite gubbar i mat. Och så erbjuder vi dem, flyktgubbarna på fasta linjerna, att komma tillbaka imorgon. Jaha, ja. Men hade ni inte fått dem tillbaka i alla fall då? Nej. Det vet jag av erfarenhet, utav års erfarenhet så brukar vi få en 40% tillbaka utav de som blir avskrivna på terminal. Därför försöker vi få lite hjälp imorgon när det fattas 280 man. Det glädjer mig. Glädjer den det fattas folk, det gör inte oss. Jag har förstått vad det kan glädja dig. Vi har ju själva bryggat för det. Har vi bryggat för det själva, hur då? Jajamän. Vi följer med jobbet, sa ju du. Jajaja. Vi jobbar här och du är kvar. Ja, det. Vad ville du nu egentligen? Jo, jag ville bara höra hur den uppgörelsen hade gått till då med tvåan här. Det är alltså tvåan som har gått med på detta då. Att transport och vi har diskuterat detta. Och det är de som har representanterna här inte. Ja, och inte ni som är arga varga på kaj. Arga varga på kaj. De försöker splittra allting. För att nu gjorde vi, för att få lite service till skeppningen i morgon, försökte vi skrapa ihop lite extra folk. Men Viking och vindtrampar och sånt där ute, de skrämde visst upp människorna så de springer visst därifrån ändå. Ja, det får vi hoppas. Får du hoppa? Ja, det är klart som fan. Den är på det viset. Vet det så ni inte, det så ni inte håller, så ni inte håller de turordningarna som har varit. Turordningar? Ja, det är klart det. Frågan om det, det vet du. Det finns vissa regler för blixten också. De ska regler för blixten, de ska tillfälligt anställa. Ja, ni är ju avtalslösa, ni som tillhör förbundet. Det vet jag, så ni gör ju som ni vill. Ja, det gör de andra. Det är klart. Men när vi försöker att ta ut folk på det ena eller andra sättet, av vilken anledning lägger ni er i det och skrämmer bort gubbarna? Det är väl jag vill fråga mig. Ja, då skrämmer bort gubbarna. För det är det vad ni har hållit på med där ute och det får Hamnarbetarförbundet stå för. Ja, du, det där får ni allt klara ut själva. Klara ut själva? Ja, det är klart jag som fan att agerar ni på ett sådant sätt så gubbarna går därifrån. Det är klart som fan att de blir förbannade om de går på ett skitjobb. Och de vet att de skulle bli avskrivna efter 14 dagar och så inte gör det. Min lille vän. Det är klart att gubbarna blir förbannade. Du är hal som en jävla orm. Gubbarna är vänligt frågade om de har lust att komma tillbaka imorgon. De har sin fulla rätt att säga ja och nej. I det här fallet hade vi 12 man på det stället. 2 man ville icke arbeta imorgon. 10 man ville komma tillbaka. De blir icke på något sätt påverkade att säga ja eller nej. Men däremot är det en hel andra som arbetar för att de skulle säga nej. Och de inskrivna i ditt förbund. Det blir nog på det viset. Det kan du göra, ja. Man bara varsågod de bara det att ni kommer tillbaka imorgon. Vi har skolat den här avskrivningen. Hur har det gått till i vanlig ordning? Det har det nog inte i diktatoriska former, precis som vanligt. Diktatoriska former har nog inte blivit gjorda här. Det är planeringsuttagning. Du tror det, ja. Ja, ja, men jag känner ju det här nu de sista åren. Du är inte 877 längre, utan du är något annat nu. Ja, ett annat jobb nu, vet du. Annat jobb nu, ja. Har du något jobb överhuvudtaget? Annat än splittrarens jobb. Ja. Det var så på den gamla grekerna tider också. De hade splittrare då. Nu, det fanns någonting som den hette den trojanska hästen. Trojanska hästen, det var du ledare för oss. Där nej, men faktum är att jag i det här uttalningen imorgon har jag nog förlorat ett dussin gubbar på din skull och ditt förbund. Det har ni förlorat på ert eget agerande. Är det ett eget agerande? Jajamensan, det ser nu. Låt det här bli lite läropengar för dig då. Läropengar? Till en annan gång. Jag skulle undanbe mig i dina samtal redan efter. Det är mitt sista ord, jag vill icke tala med dig. Nej, men inte när du agerar på detta sätt, utan när du säger sådana här ord. Dina samtal, vet du, de är mycket, mycket värdefulla för oss. Det tycker inte jag. Jag tycker att om de är inte värdefulla. Men för oss är de det. För er, ja. Men jag vill men inte för tala med dig när du håller på att diskutera på detta sätt. När du är omänsklig, du är som en jävla vägg. Det är riktigt. Och du tycker det är bra. Det är som det ska vara, det är min uppgift. Det ska vara. Det är min uppgift. Ja. Jag vill säga till sista ord nu.